God morgon allihopa. Väldigt roligt att se så många här. Hemskt välkomna till den femte registerdagen i ordningen, om jag har räknat rätt. Och vi har ju ett digert program framför oss, så Lars och jag ska vara väldigt korta här i början. För de som inte har sett mig förut så heter jag Staffan Lindblad och är då registerhållare för Svensk Reumatologis kvalitetsregister. Och Lars är med. Ja, Lars Tarskog heter jag. Jag tror jag känner de flesta. Och registerdagen är egentligen en fortsättning på en tradition vi har haft här sedan 1995-96 någon gång. Där vi då har diskuterat hur ska vi i reumatologin kunna samarbeta kring följa upp våra patienter och förbättra, men samtidigt göra riktigt bra forskning med hjälp av våra register, biobanker och annat. Och det blir allt mer diversifierat och allt fler blir med i det hela, så att vi tycker att det fungerar rätt bra. Och med det så kommer Staffan att moderera förmiddagen och jag en del av eftermiddagen. Så Staffan. Mm, tack. Och även om vi är mer än 150 anmälda så är det ju många som inte har möjlighet att vara med här idag. Och många av våra ST-läkare tycker vi är viktigt och många som jobbar kliniskt ute i landet nu då. Och därför så har vi då filminspelning på gång, så att de står där uppe och alla har vi sådana här mikrofoner. Och då kommer vi att lägga ut snuttar av det här då på vår hemsida i fortsättning, så man kan titta på vad som har sagts på registerdagen, vilka presentationer som har varit. Och då tänkte jag inleda med min, som ju handlar då om vårt syfte och vårt arbetssätt inom Svensk Reumatologisk kvalitetsregister. För vi jobbar ju alla i hela landet med detta. Och det första är ju, varför jobbar vi med detta? Och det är ju då vårt syfte. Ska vi se om det kanske är ditåt då? Prova alla knappar här. Okej. Så då. Och syftet är ju att förbättra, ständigt förbättra hälsan för patienterna. Och det består av tre samverkande delar. Och den första är att ge ett stöd direkt till patienten och vårdgivaren för att förbättra behandlingsresultatet. Och det andra är att sprida god vård på lika villkor i landet genom jämförelser och nationell samverkan. Typiskt öppna jämförelser, årsrapport etc. Och då det tredje är att stödja forskning för att öka hälsan än mer för framtidens patienter. Vilket vi har redan sett många resultat av under registrets nu snart 20-åriga historia. Och det här går ju bortom vad många andra kvalitetsregister gör, för det är ofta den här mittre punkten som man tar ur hälso- och sjukvårdslagen. Men hälso- och sjukvårdslagen inleds faktiskt med en mening om att syftet med hälso- och sjukvården och omsorgen är att skapa bättre hälsa. Så att det är därför som vi är här. Och då kan man fundera också, vilka är vi som är här? Och det är ju väldigt många intressenter. SRQ jobbar ju i väldigt många olika nätverk. Allt ifrån patienter hela vägen upp till regeringskansliet i olika frågor. Och det här är de typer som vi kan se. Alltså patienter, viktigt att de är med. Och patientföreningen, vi har ju Reumatikerförbundet här idag också. Och professionella vårdgivare av alla sorter. Vi började ju här som ett läkardrivet register. Nu är ju sjuksköterskorna med, har egna mottagningar, arbetsterapeuter, sjukgymnaster med flera jobbar ju också i registret. Och sen är det sjukvårdsledare, alltifrån de som chefar för reumatologmottagningen i landet till verksamhetschefer, divisionschefer och så vidare uppåt, använder sig av registret på olika sätt, ända upp till landstingsdirektörer som jag ska återkomma om ett brev som jag fick från landstingsdirektören i Värmland här i höstas på riktlinjedagen imorgon. Och sen är det mycket forskare som använder sig av registret och inte bara data utan använder registret för att kunna hitta patienter till sina forskningsprojekt och att kunna driva projekten och spara data i registret. Och sen många nationella organisationer och myndigheter som Sveriges kommuner och landsting och Läkemedelsverket, Socialstyrelsen, TLV jobbar vi med. Och vi arbetar också mycket med näringslivet. Ett exempel på varför alla de här måste vara inblandade tillsammans är ju då hur vi använder våra läkemedel, hur man följer upp det, hur vi inför nya läkemedel. Vi är inne på vårt 12:e läkemedelsinförande nu på lika många år och vi förbrukar ju nu drygt 5% av läkemedelsbudgeten i hela landet. Och det är att patienterna måste ju förstå läkemedlet, de måste ju kunna ta läkemedlet och berätta om de får biverkningar.
Det är ju en professionella vårdgivare som förskriver och följer upp läkemedlen. Och sjukvårdsledarna som måste stå för dem i sin klinikbudget ofta nu för tiden, kunna hantera det. Och forskarna följer ju mycket många post-marketing-studier. Vad händer då när vi släpper ut läkemedel på marknaden efter de studier som ligger till grund för godkännande? Och sedan är det många nationella organisationer, inte minst Läkemedelsverket och TLV som är inblandade i det här. Och näringslivet är ju det företag som har tagit fram en produkt som är den största experten på den produkten just när den lanseras. Och det är en kunskap som andra behöver komma åt. Och på det sättet så arbetar vi väldigt brett i Sverige. Och tittar man då på hur vi nu arbetar och vad för arbetsformer, så är ju det här den klassiska arbetsformen inom förbättringsarbete med stöd av kvalitetsregister. Alltså att man tar det som står ner till och vetenskapen möter vårdresultat, alltså implementeringsforskning. Det kommer nya behandlingsmetoder, nya sätt att ställa kriterier på sjukdomar och så vidare. Hur omvandlar vi det till lokala kunskapsstöd som sedan används då direkt när patienten möter vården? Och hur följer vi upp det lokalt med olika dynamiska diagram och gör utvärderingar? Och då skapar vi ju bästa möjliga vård genom att hela tiden driva den här motorn runt, runt. Men den ger ju som sagt bara bästa möjliga vård. Det vi vill är ju bästa möjliga egen hälsa. Det är ju det här vi vill erbjuda patienterna. Och då är det en annan drivmotor som finns här. Så att patienten behöver ju ha ett individuellt kunskapsstöd med sig hem efter att de har varit i vården när de möter livet. Alla kroniker som har sin diagnos hela livet, men som vi förhoppningsvis då hjälper att inte behöva ha sin sjukdom eller symptom och besvär av den hela livet. Och egen uppföljning och utvärdering, det har vi ju Per som en början på detta som vi ska berätta lite mer om sen. Så att det är ju där vi har vår största aktivitet just nu. Och sen är det grunden som många ser för det här med evidensbaserad kunskap och det som ofta ligger då på myndighetsnivå. Vi fick ju nya riktlinjer då 2012 på sommaren kring rörelseorganen från Socialstyrelsen. Och de här fungerar ju olika, de här motorerna, det måste man ju förstå. De är olika stora, de går olika fort. Det här hjulet med nationella riktlinjer, det snurrar ju inte särskilt fort. Och det finns ju bara ett sånt hjul som snurrar. Så ni kan ju fundera på, när får vi nästa nationella riktlinjer för våra sjukdomar? 2012, när kommer det 2020? Eller det är ett långt omlopp där. Och där har ju Svensk Reumatologisk Förening drivit en egen riktlinjearbete i många år som vi har en intern dag imorgon, så att vi uppdaterar dem ändå varje år. Och det är ju den evidensbaserade kunskapen. I vården så finns det ju många fler utövare som jobbar där. Och där går det ju då lite fortare att skapa den här bästa möjliga vården. Och det är där vi arbetar mycket med våra återkopplingar från registret. Men den riktigt stora kraften, där väldigt många som snurrar väldigt fort, det är ju patienterna som jobbar för bästa möjliga egen hälsa. Men de här hänger ju alla ihop. Så att en liten enkel bild som beskriver detta. Och det där måste man förstå när man pratar om de här olika sakerna, för att den här bilden bygger egentligen på Socialstyrelsens utredning om kunskapsstyrning av vård. Och det är ingen som vill bli styrd i vården. Inte ens patienterna vill bli styrda, liksom, utan de vill faktiskt kunna välja själva, precis som deras läkare, sjuksköterska och så vidare. Så att om man vänder på deras bild och sätter Socialstyrelsen underst och patienten och livet överst, då får man den här mycket bättre funktionaliteten i det. Och det här har ju resulterat då i olika beskrivningar. De bästa beskrivningarna är ju ofta då filmer. Och där har vi ju visat den här som är Britta, patienten Britta och Sven Tegmark från Gävle ett antal gånger. Det finns en som är en patient som heter Karin och Anita Domagård som kommer att visa lite senare idag. Och sen finns det en som handlar om köfria mottagningar som var i Rapport, där Sven Tegmarks sätt att arbeta i Gävle visas och jag intervjuas lite. Och tyvärr så hade vi ingen uppkoppling just nu så vi kunde inte visa den. Men den här bilden får ni allihopa, så kan ni klicka på de här länkarna ute på YouTube och internet. Så man kan se hur vi i verkligheten arbetar när det går väldigt bra.